I detta loppet är det 23 Daniel Karlsson Ryskog, 28 Mattias Gelin Kalver, 64 Tessa Lettningar, Brennar, 07 Jonathan Brown, Alex Ås, 33 Marcus Lundgren i Sjöta, 05 Röjan Vega i Sjöta, 09 Ola Sederfeldt i Malmö Lundgren och 10 Marcus Dahlman ligger upp. Det är ju som sagt. Jonathan Brown, Daniel Karlsson och Ola Cederfeldt. Det är testbandet som är det fortfarande för Mattias. Yeah.